Första gången jag stod på en scen så kissade jag på mig. Men det var det bästa jag har varit med om. Jag spelade Herodes, den där elaka kung Herodes i Jesusspelen i Aspuddens skola. Nu var det så här, det var sjätte klassen som gjorde den här uppsättningen. Själv gick jag bara i andra klass, men någon hade väl hört då att jag var bra på roliga timmen eller klassens clown. Så att det, när en kille blev sjuk eller hoppade av eller vad det nu var, det kommer jag inte riktigt ihåg. Då frågade de mig. Och jag sa ja. Vi repeterade någon dag, det var bråttom. Och sen stod jag där i kulissen innan jag skulle entré. Jag var så fruktansvärt nervös. Jag skakade i hela kroppen. Jag hade svingningskänslor och höll på att kräkas. Och kostymen, det var en mantel av en ryggamatta tror jag. Alldeles för stor för lilla mig. Så de fick binda fast den så att den skulle passa mig. Och på huvudet hade jag en pappkrona så de fick tejpa fast. Och sen gjorde jag entré. Inför fullsatt Aule Aspuddens skola. 800-900 elever. Alla bara tittade på mig. Jag bara skakade hela kroppen. Strålkastarna bara bländade mig. Och sen uttalade mina första repliker. Akt dessa män i panterhudar! Och då kom det. Kisset! Haha! Det bara rann ut på benen. Men jag hade aldrig varit lyckligare. Det var det bästa jag hade varit med om. Att stå där på en scen där 800-900 personer ser mig. Och sen alldeles bländade de strålkastare. Och sen på det bara få kissa på sig. Haha! Så började det för mig. Hej, jag heter Leif André. Jag är skådespelare på Kulturhuset och Stadsteatern. Som ni vet i dessa tider så kan inte ni komma till oss. Därför kommer vi till er. Det kommer bli massor med spännande saker framöver. Så ja, vi ses sen i alla fall. Och hörs. Puss och kram. Hej då.